Ja, det är den stora årliga veckan med när hela världens ledare kommer hit, och nu just har vi en pressträff för den svenska pressen med utrikesminister Wallström och statsminister Löfven. De har kommit just från ett möte nu, ett reformmöte med FNs generalsekreterare och USAs president Donald Trump, som är organiserat av USA, och det är de som har tagit initiativet till ett reformprogram. Och det var slående hur de båda var överens om reformprogrammet, att man måste göra någonting. Så är frågan om att om det bara för Donald Trumps del handlar om att man ska dra ner på pengarna eller om man verkligen ska hitta effektivare vägar framåt i det här arbetet. Men sen kommer man träffas toppledare från hela världen. Det gäller Koreakrisen, det gäller förstås klimatet, det gäller Syrien, Mellanöstern, flyktingsituationen i världen. Oerhört många stora viktiga frågor. Hela stora delar av Manhattan här i New York är ju nu avstängt för att inte ska kunna utsättas för någon typ av attentatsförsök. Jag hörde också att du ställde frågan till Löfven och Margot Wallström just angående stämningen. Donald Trump, USAs president, har ju varit ganska FN-kritisk både under sin kampanj men också efter att han tillsattes som president. Hur beskrev han och hur har stämningen varit under mötet? Det stämmer att han har ju varit väldigt FN-kritisk, Donald Trump, men han kan ändra fot, och idag var mötet väldigt varmt mellan FNs generalsekreterare Guterres och Donald Trump. Och Guterres tackade Donald Trump flera gånger i det här korta mötet som har varit som inleddes. Sen påbörjas själva generalförsamlingen först imorgon. Men det här är ett sätt som där det amerikanska USAs president Donald Trump är bra. Han kan skapa bra stämning om man vill och få med sig folk. Och nu ska han skaka hand med stort sett alla. Det kommer han göra också med Stefan Löfven förmodligen i morgon, under morgondagen. Eller redan ikväll kanske. Det är morgon ett mingel, ska vi säga. Och så här fortsätter den i veckan, så att säga. Så att stort frågetecken om hur mycket substans det är i Donald Trumps försök eller sätt att uttala sig om reformarbetet inom FN. FN är ju ganska beroende i alla fall när det gäller ekonomiskt av USA. Hur har det påverkat det här mötet och vad man tar upp? Ja, det handlar ju mycket om att USA tycker att de betalar för mycket pengar till FN, och att man vill dra ner på det, att man vill minska byråkratin, att man vill vara skarpare när det gäller vilka man ska sända ut och hur mycket man ska sända ut i världen. Mycket folk alltså från FNs håll. Och det handlar om att USA ska få en mindre betungande börda. Sen hur långt det här kommer att leda och vad som händer med det här, det vet vi ju inte. Han hade en väldigt negativ inställning när han tillträdde, Donald Trump, och nu har det ändrats en hel del.